U19-damlandslaget genomförde under tisdagsförmiddagen sitt tredje träningspass på lägret på Bosön. Och spelarna menar att det är mycket som skiljer från deras hemmaplan i klubbarna. Ja, det är ju högre tempo. Alltså det är så här, individerna är mycket bättre tycker jag det känns. Och ja, vi har väldigt roligt. Är du imponerad av spelkvaliteten här? Ja, det är jag faktiskt. Alltså det är väldigt mycket bra spelare. Alltså allt är väl mer planerat och väldigt så här professionellt, eller vad man ska säga. Sen har vi gått igenom ett nytt spelsystem som vi håller på att träna in. Så det är mycket nytt att ta till sig. Du verkar trivas och springer omkring och ler har jag sett. Ja, de brukar säga det. Jag trivs väl på innebandyplan. Efter de här dagarna, vad hoppas du ta med dig härifrån? Ja, mycket som sagt nya vänner. Och sen har man ju lärt sig mycket. Så det är väl bara att fortsätta nöta på det hemma. Får man se vad som händer sen. För de som inte vet då, beskriv dig själv som spelare. Jag skulle säga att jag ganska mycket springer benen, gillar att skjuta. Och, ja, det är väl mest det. Jag är ganska all-around spelare. Jag skulle säga att jag är ganska offensiv spelare. Gillar att göra mål. Ja. Fortsätt lycka till. Tack så mycket.